Som ringdomare nästa match har vi från Narva BK Tom Svenonius. Nästa match är en senior A-match i 56 kilos klassen. Den går 3x3 minuter. Och i den röda ringhörnan från Narva BK, Ali Rezai! Han möter i blå ringhörna från Örebro och BK Kelly, Ismail Adan! I den röda ringhörnan har vi en boxare som började sin karriär i Malmberget. Sedan flyttade han till Stockholm och Narva BK där han blev svensk mästare 2012. I den här matchen går han upp en viktklass. I den röda ringhörnan från Narva BK, Ali Rezai!
Sekunderna lämnar ingen. Andra ronden. Boxaren i den blåa ringhörnan från BK Kelly har hunnit med 14 matcher innan dagens fight. I den blåa ringhörnan från BK Kelly, Ismail Adan! Sekunderna lämnar ringen, tredje ronden. Thank you.
I den här härliga fighten har vi en segrare med domarrösterna 3-0. Han heter Ali Rezai, Narva BK. Stor applåd även till BK Kellys Ismail Adan för en härlig fight.